Och de som vinner, de har fått följande motivering. De fick flest röster och de har en personlig och tilltalande webbplats med ett högt nyhetsvärde. Och därför går 2015 års allmänhetens röst till... Det är inte till webbstjärnan.se. Vilken miss! Vilken jäv situation. Ja, det var det värsta. Vi var inte ens med. Luras helt och hållet. Nej, det är faktiskt Ariels Nyheter som har vunnit. Ja, visst. Ni får komma upp och hämta priset. Eftersom ni är här. Välkomna. Bra jobbat. Ja, stort grattis. Vad gjorde ni? Hur gjorde ni för att vinna det priset? Hur fick ni alla röster? Hur funkade själva indrivningskampanjen? Ja, vi mutade 4-5 med nya bollar. Och sen så mejlade vi till alla i, var det 6-9? Och så, jag vet inte vad vi ska ge dem då, men någonting. Vi har ju gett lite bollar till 4-5 och så i alla fall, basketbollar och sånt. Man får ju ligga på. Så ni jobbade ganska hårt med dem nära helt enkelt? Ja, man får ju liksom utnyttja de resurserna man har då när man är en liten skola. Superschysst gjort! Jag tänkte, ni har en flik där på en sajt som heter Flippad undervisning. Ja. Det ligger väldigt långt ifrån min natur. Mm. Hur fungerar det med den här flippade undervisningen egentligen? Ja, eleverna har ju en planering och för att göra matematiken lite enklare för dem att få information om då så kan de gå in och få en genomgång av mig där. Och så kan de gå vidare med sitt arbete. Gillar du den flippade undervisningen, Ebba? Ja. Ja, då gör jag också. Gillar du det så gillar jag det. Tack så mycket för att ni kom hit. Ja, tack så jättemycket själva. Jättebra. Bra jobbat!